Vi har nu nått det näst sista uppdraget i Red Flag för den här gången. Och innan jag går till briefingen så hade jag tänkt att rikta ett tack till våra flygtekniker som har kämpat oförtrutet för att hålla våra maskiner i flygvärdet fritt. Också det detachement som fick reda på att de kommer spendera hela övningen ut på en stans för våra mellanlandningar har hanterat hela grejen bra. Och som jag sagt tidigare, de kommer belönas för det hela genom att åka hem 2 dagar efter oss. Så de kommer inte missa våra fina trevliga dagar i Las Vegas. Det sagt så är våra tekniker också ena jävlar. Varje gång som vi har diskuterat beväpningen på våra flygplan så har de flinat åt oss. Vi har aldrig riktigt fattat varför, men vi fick reda på anledningen idag. Dels så är det så att mycket av de vapen vi bär är faktiskt inte ur de svenska förråden, utan saker som Sidewinder-robotar och de Robot 75 vi avfyrade för några dagar sedan. De är från amerikanska flygvapnet. Det är för att de är kompatibla och vi slipper ta med oss dem, helt enkelt. Men det visade sig att man hade tagit med sig en antik relik som högkvarteret tydligen envisas med skall avfyras under övningen. Och jag kan ju tänka att man hade kunnat vänta ett bättre tillfälle än det här. I alla händelser, jag och min nemesis kommer att återförenas under dagens uppdrag. Låt mig då ta igenom vad det hela kommer ut. Precis som vanligt så kommer vi flyga upp längst med Sally Corridor för att där inta en holding pattern i väntan på att resten av flygstyrkan ska anfalla fienden samtidigt. Täckta av 2 av F-15 Count så kommer vi att avancera från Mount Irish vid B3 och förbereda anfallet runt brytpunkt 4. Det är värt att nämna att mellan brytpunkt 4 och brytpunkt 5 så finns det fientliga markstyrkor som vi egentligen bör göra vårt bästa för att undgå, så att en undanmanöver ner mot Pahute Bravo kan vara lämplig om inte A-10:orna har börjat att anfalla sagda luftvärn under tiden. Målet för idag är att understödja ett anfall av amerikanska B1 Lancers, callsign Pontiac, som kommer att anfalla en fabrik för kemiska vapen. Och den här fabriken har också ett antal sidospår till sig med järnvägsvagnar där material för produktion står parkerade. Det är dock, jag repeterar, inte någon risk för att kemiskt material kommer att spridas för vinden, så att det anses säkert att anfalla dessa järnvägsvagnar. Dessa järnvägsvagnar kommer att anfallas med Robot 12-5, vilket är ett fullständigt uråldrigt vapen som av någon anledning gillas av våfflan, men av inte någon annan. Oavsett vilket, vi kommer att anfalla målet och slå ut den. Den flyger ut ur sektorn. Understöd kommer vara F-16-plan som kommer anfalla det lokala luftvärnet. A-10-plan som kommer att anfalla bataljonen luftvärn. Samt F-15-plan som håller fientliga MIGs borta. Vi förväntar oss att det fientliga motståndet kommer vara SU-30, MIG-31, Mainstay-plan. Just Mainstay-planet kommer antagligen ta det lite försiktigare. Man har redan förlorat ett av dem. Och slutligen så är det också värt att nämna att vi vet inte riktigt vad som kommer att dyka upp på uppdraget. Det kan dyka upp andra saker också, så vi ska vara väldigt noga med att hålla ögonen öppna. Som vanligt får vi inte flyga in i containern. Så då verkar trafikstockningen ha släppt. Och tiden har faktiskt varit väl använd. Vi ska se till att få startstånd bara. Dodge 1-1, request startup. Jag måste erkänna att jag själv har flinat lite under väntan här. Därför att vår amerikanska utbytespilot som flyger som nummer 2 här
Han har precis erkänt att han inte fått någon utbildning i Robot 05. Han har ingen aning om hur roboten fungerar, han vet inte hur man skjuter den, allting sånt. Och nu har han blivit baserad på ett uppdrag där han ska göra det. Så... jag tyckte faktiskt lite synd om honom, därför att Robot 05 är inte den enklaste roboten att hantera. Så att vi har gått igenom en av de enklaste sätten man kan avlossa den här roboten på, vilket är i en svag dykning ner mot målet och helt enkelt inte styra roboten alls. Det är inte optimalt, men det funkar. Så nu ska vi bara justera stolen lite. Dodge 1-1, request taxi to runway. Dodge 2, airborne. Dodge 1-1, clear to taxi to runway 3, path 2. Utmärkt, då är det bara... Chief, turn off the ground power. Fixa bort markkraften då. Så borde resten vara... gravy. Ground power is now off. Bra, då taxar vi. För det här uppdraget så är avsikten att vara lite efter resten av flygstyrkan. Så vi tar vår tid genom Sally Corridor. Tanken är att vi ska dyka upp i Marshall-området ungefär samtidigt som push-ordern kommer. Jag tror inte vi kommer lyckas med det, jag tror att vi kommer vara lite tidiga som vanligt, men förhoppningsvis behöver vi inte stanna allt för länge i push-området. Sen så kommer vi att stanna närmare de F-16-plan som har till uppgift att nedkämpa luftvärnet än de B-1 och Dodge 2. Så vi får helt enkelt hoppas att det funkar. Dock så är jag fortfarande besviken över det faktum att de skickade med oss Robot 05 för det här. Robot 05 har sina fördelar, det är jag man nog att medge. Fördelarna är en tung stridsspets som enkelt gör stora hål i målet. Men det kommer till priset av att den är aningen svårstyrd. Men när det kommer till dåligt försvarade mål eller om man inte har någonting bättre så är Robot 05 faktiskt inte världens värsta vapen att använda. Verkar som vi inte riktigt gjorde vårt bästa där på starten. Vi får justera en kort kurs mot B. Vi slår över till zon 1 så att vi inte gör en ljudbang över stadion i onödan. Starten kunde ha uppenbarligen ha gått lite bättre till. Egentligen är det inte tänkt att vi ska flyga så här nära över den där stadion, men det får funka. Och så går vi till Maximil. Nej, men så för att slå ut ett tåg, vilket är dagens uppdrag, så är Robot 05 inte en dålig robot alls, skulle jag säga. Jag skulle säga att det är en väldigt mångsidig robot, men den har sina nackdelar. Och de nackdelarna är först och främst det faktum att även om robotens designfilosofi handlar väldigt mycket om att piloten ska kunna styra roboten från ett säkert avstånd, så blir det oftast inte så. När amerikanerna använde sin version, Bullpup, i Vietnamkriget, så insåg man att det rökspår som piloten använder för att se roboten så att han kan styra den, luftvärnet siktade helt enkelt på rökspåret, och det gav dem oftast en
god chans att träffa själva flygplanet. Och Robot 05 har liknande system. Intressant nog så, trots det faktum att Robot Bullpup i amerikansk tjänst bara hade ett rätt mediokert resultat, så begärde faktiskt Nordvietnam att Sovjet skulle ta fram en liknande robot för deras bruk som kunde användas på befintliga flygplan. Och resultatet blev då Kaliningrad KH-66 Grom, som är lite unik i och med det att dels är den designad från en jaktrobot, men den fungerar aningen annorlunda. Och där är det så att planets radar skickar ut en rak stråle mot marken och sen så söker sig robotarna in mot den strålen. Och man kan ju argumentera vilket system som är bäst, men jag har inte hört så mycket klagomål från finska piloter om just KH-66 Grom, utan de tycker att det är ett fullgott alternativ till attackraketer. Jag måste faktiskt erkänna att jag skulle önska att vi hade ett motsvarande system för alternativ styrning av Robot 05, men så blir det inte. Så antagligen kommer vi att använda en svag dykning mot målet där vi kommer att försöka använda Robot 05s manöverförmåga så lite som möjligt. Problemet med Robot 05 nämligen, och det är ett problem jag har och som de flesta piloter är medvetna om, det är förmågan att överkompensera styrningen. Det vill säga man tänker sig att man ska korrigera för robotens kurs och så helt plötsligt så svänger den för mycket. Det är inte ett bra sätt att styra in en robot på, kan vi väl bara enas om. Nåväl, vi har fått vårt uppdrag och vi ska genomföra det, så det är bara att ta oss upp längst med Sally Corridor. Dodge flight pushing from waypoint 2 towards waypoint 3. At 24,000 flanking. Då ska vi bara flyga lite mot Irish och efter våra kamrater B1-orna. Och förhoppningsvis klara av det här uppdraget. Vi kommer fortsätta stiga i och med det att vi rör oss mot Irish. Jag vill påbörja det här anfallet på relativt hög höjd. Vi har gott om tid för själva dykningen ner mot målet sen. Vi har precis passerat bondgårdarna och på rak kurs på väg mot brytpunkt 4. Vid brytpunkt 4 kommer vi påbörja spaning efter målet och vara beredda att nedkämpa det. Vi kommer också öka farten och slå på störningen vid brytpunkt 4. Samt detachera vår roteman för eget anfall mot fienden. Dodge 1-1, Magic Bra 257, 460, at 24,000, flanking. Dodge 1-1, Magic Bra 257, 460, at 23,000, hot. Vi ligger just nu på väldigt hög höjd för att undvika lokalt luftvärn. Det ger oss också en bra höjd att dyka ner mot målet ifrån, så enbart positivt. Detta är då helt beroende av att våra jaktplan kan hålla fiendens MIGs borta. Verkar som någon fäller facklor där borta, vi ska hoppas att det är en MIG helt enkelt. Magic Bra 259. Vid brytpunkt 4 kommer vi också försöka öka farten något. Jag tror att det blir det bästa sättet att köra det här uppdraget på. Det finns så många hot här i närheten så att vi vill inte direkt vara en lätt måltavla. Min time on target tycker vi egentligen ska vara där nu, men jag föredrar att ligga lite efter för det, just den här
övningen. Tio kilometer. Står över störsändare till Erik Karin. Sam at bullseye 149412. Colt har börjat hantera luftvärnet, vilket är mycket trevligt. Dodge 1 fenced in. Colt 2, IP, running in. Mindre kursjustering åt vänster. Egentligen radar klockan 1. Johan, stick iväg och gör din grej. Dodge 1, running in from the east. Startar musiken. Vi påbörjar dykningen någonstans runt 20 km, 20 eller 15 km från målet. Det är spår efter luftvärnsrobotar klockan 11. Jag misstänker att det där kanske inte är ett av våra flygplan. Oklart på den punkten. Vi lämnar i fred tills vi har nedkämpat primära målet. Påbörjad en svag dykning. Vi borde ha målet nedanför oss där. Ja då, jag kan se det. Väljer motmedel och går in mot målet. Tio kilometer. Robot iväg mot täten av kolonnen. Jag tror vår robot gick högt, men vi får se. Jo då, vår robot gick inte på målet. Robot i luften, robot i luften. Undan manöver nu. Var tog han vägen? Vi ser till att få iväg vår andra robot väldigt, väldigt fort och hittar sedan. Hittar sedan, där har vi. Där har vi vad som är vårt primära mål, eller borde vara det. Robot. Def. Pontiac 3, pass west to Helm. Dodge 1-1, Magic Bra 26044 at 10,000. Vi går mot B6. West of Helm. Dodge 1-1, Magic merged. Fan också. Vi merged, oklart vart han är någonstans. Engaging triple A at balls 1-2-5-4-13. Donut, vi vill inte stötta bort mer bränslen. Där har vi någonting. Oklart om det är fienden. Det korsar vind också.
Avbryt. Stig. Ställ in ställen och stig. Vi avbryter den där landningen. Vi kom in på tok för dåligt där. Det där var inte bra alls. Vi går på zon 3, skaffar lite fart och gör om det där. Jag vet inte riktigt vad det var som gick fel, men ingenting i den där landningen kändes rätt. Ingenting alls. Svårt att beskriva också, men jag tror det var det faktum att jag fick aldrig noshjulet i marken. Och sen så var jag tvungen att göra sista hands korrigeringar med mina roder. Och nej, helt enkelt så... fungerar det helt enkelt inte. Hog 1, fence out. Så vi får gå runt och försöka igen. A10-erna är klara med sin sak i alla fall. Så, sakta ner. Reversatorn fortfarande i läge. Landningsindikatorn fortfarande i läge. Då får vi helt enkelt se till att fixa landningen den här gången. Jag menar, vi har visserligen bränsle för några försök till, men det betyder inte att jag vill spendera det bränslet. Vi Viggenpiloter ska vara bra på att landa på sådana här flygfält, och då... och vi faktiskt ser till att vara bra på det också. Och precis som förra gången, där har vi banan. Precis som förra gången så tappade jag visuellt på banan också. Vi verkar ha några flygplan i alla fall som är på väg ut där borta. Och allt väl med dem. Jag vet inte riktigt hur det gick för resten av flygstyrkan som utförde anfallet. Något högre angle of attack. Höjer hastigheten något. Att ha en högre angle of attack är bra i en landning med Viggen. Men det är inte liksom... ah. Vi vill ju inte stalla direkt. Då försöker vi igen. Det gick mycket bättre, reversatorn är igång. Så där ja, den landningen gick betydligt bättre. Bra att vi avbröt den förra landningen, det hade kunnat gå åt helvete där alltså. Så vi styr helt enkelt in vårt plan på parkeringsplattan och väntar och ser om... Dodge 1-1, Magic Bra 257, Fork 120, at 24,000. Vi slår över radiokanalen till Nellis Tower istället för på hembe. När vi flyger hem sen så är det Nellis vi kommer behöva snacka med, så...
Frågan är om vi inte hade haft lika mycket bränsle för att flyga till Nellis, men jag tror att tanken är att vi får inte lämna sig någon slags ovisshet på den punkten. Så, det var aningen mer stressfullt än vad jag avsåg, men uppdraget är slutfört. Om det finns någonting jag kan säga om det här uppdraget så är det att det här är inte miljön jag vill använda Robot 05 i. Attackraketer hade jag faktiskt kunnat tänka mig att använda här, därför att då är det verkligen bara in, skjut, dra. Bombkapsel 90 hade varit mycket trevligare med tanke på hur målen låg, men med tanke på hur vinkeln låg så jag vet inte om vi hade fått en bra spridning, men jag tror det. Bombkapsel 90 hade jag föredragit för det här uppdraget. I alla fall, ni ser här hur Dodge 2 blir nedskjutna av Su-30. Det finns en hisklig massa Su-30 över målet. Och Dodge 2 blir helt enkelt nedskjutna över målet. Det finns inga F-15 där som kan täcka dem. Det finns helt enkelt ingenting alls som kan rädda dem. Fördelen vi har, det är att vi har några F-16 med oss, precis bakom oss. De faktiskt bär på jaktrobotar och kan dra åt sig uppmärksamheten från Su-30-planen. Så på den nivån hade inte vi så mycket att oroa oss för. Men det fanns hiskligt mycket luftvärn, hiskligt mycket Su-30-målet liksom. Alltså att använda Robot 05 under de här omständigheterna. Jag är ändå glad över att vi fick ett så bra resultat som vi gjorde. För här har vi två Su-30 till. Och som tur är så verkar de inte vara så intresserade av mig. De går på F-16-planen. Första roboten gick högt. Jag förväntade mig att den roboten skulle gå på målet. Men när jag såg att den inte skulle det så var det för sent att korrigera. Amerikanens rakriktade robot gick på tre mål där. Och förstörde tre av vagnarna. Här någonstans ser jag Su-30s avfyrning och styr uppåt för att försöka hitta den och eventuellt sätta en Robot 24 i den. Men jag missar och tappar kontakten och bestämmer mig för att återigen engagera målet, vilket antagligen var vettigt. Jag tror inte att det hade varit världens bästa idé att försöka ta sig an Su-30-plan. Här har vi två Su-30 som gör en skarp sväng tillbaka. Men som tur är så verkar de inte vara allt för pigga på att försöka hitta ett ensamt litet Viggenplan. Inte när det finns B1-or i området. B1-orna tar också stora förluster från fiendens luftvärn. Här har vi min andra robot som går iväg. Vi ska se om vi kan få en närmare titt på vad den träffar för någonting. Den slår ut två stycken av vagnarna där. Och förhoppningsvis kommer då branden i målområdet att avsluta jobbet. Så vi exfiltrerar under vårt täcke av remsor då ut mot den här punkten. Så här i efterhand så hade jag faktiskt väl, så tror jag att det hade varit bättre om vi bara hade svängt tillbaka dit vi kom ifrån och försöka flyga in över bondgårdarna och vår egen F-15-kapp som låg där. Jag tror att det hade varit den bättre lösningen faktiskt. Så det kan vara värt att komma ihåg att ibland får man helt enkelt bortse från brytpunkter.